Våra nervsystem bombarderas hela tiden med massa sensoriska intryck. Vi försöker på molekylär nivå förstå hur nervsystemet kan filtrera bort det som inte behövs i stunden och istället fokusera på det som är viktigt. När våra sinnen registrerar signaler från vår omgivning så fortplantas de i vårt nervsystem. Det kan leda till att en reaktion sker, till exempel att man instinktivt skyddar sig mot en fara. Andra signaler filtreras istället bort av nervsystemet så att du inte ens uppfattar ljudet av den tickande klockan på väggen. Julia Morud Lekholm vill ta reda på mer om hur det här fungerar. För oss är det jätteintressant att försöka förstå hur nervsystemen kan sortera de här inkommande sensoriska signalerna från vår omgivning. Vad är viktigt att veta exakt i denna sekund så att du kan ställa dig 1 meter åt sidan så du inte blir påkörd av en bil, men också vad är mindre viktigt. Och nervsystemen är otroligt bra på att sortera de här signalerna. Vi vet ungefär vad det är för molekyler som är inblandade i signalöverföring, men vi vet egentligen väldigt lite vad de här lite mer specifikt regulatoriska funktionerna, hur de fungerar och vad för molekyler som ingår i alla de här signaleringsvägarna. Vi vill förstå hur ett normalt nervsystem fungerar. Så vi jobbar inte med något sjukdomstillstånd utan vi vill veta i ett normalt fall hur sker signalöverföringen mellan 2 nervceller och hur fortplantas den signalen och vad styr hur den fortplantas. Gruppen är intresserad av jonkanaler som fungerar som en slags receptor i nervcellernas cellmembran. Jonkanaler tar emot signalmolekyler som transporteras i nervsystemet och kommer antingen att förnya och förstärka signalen och på så sätt föra den vidare eller dämpa den. Men människans nervsystem är väldigt komplext med miljarder nervceller. Därför undersöker gruppen ett nervsystem hos en annan organism. En liten mask vid namn C. elegans. Så C. elegans är den enda organism i världen där hela nervsystemet och dess utveckling är helt karaktäriserat. Så vi vet exakt hur de olika nervcellerna synapsar på varandra, vart synapserna finns och hur detta förändras genom maskens utvecklingsstadie. De här maskarna som vi odlar på de här plattorna, de har endast 302 nervceller, vilket är otroligt användbart för att kunna studera hur signaler överförs i ett nervsystem. Vi använder fluorescerande proteiner som vi markerar våra proteiner som vi är intresserade utav med. Och det är för att kunna se vart i organismen som de här olika proteinerna finns, men också ifall deras lokalisering i organismen förändras efter vi gjort ett inlärningstest till exempel. Men hur kan man studera en liten mask, osynlig för blotta ögat, och lära sig om människans nervsystem när vårt nervsystem är så oändligt mycket mer komplext? Jo, det är ju för att det finns något som heter genkonservering. Så precis som att man kan konservera matvaror och så vidare så har gener konserverats genom evolutionen. Så ungefär 70% av maskens gener är exakt samma gener som vi människor har. Så vi tittar då på gener som sedan blir proteiner som också finns i oss människor. Gruppen utför bland annat minnestester på maskarna för att lära sig mer om hur minnen uppstår och lagras. Forskarna testar maskens förmåga att associera olika dofter av bakterier som är skadliga för masken och i vilken utsträckning som masken lär sig att undvika de här bakterierna. De är extra intresserade av så kallad synaptisk plasticitet som är viktig när korttidsminnen bildas. I synapserna finns det vid varje given tidpunkt ett visst antal proteiner. Men om du tittar 1 minut eller 2 timmar senare så har de här förändrats. För då är det inte samma molekyler som är kvar här. Så att under hela vår livstid och varje dag, varje sekund så förändras den här sammansättningen i synapserna. Och det påverkar minnesinlagringen jättemycket. Och vad som styr detta och hur detta styrs är det som vi bland annat är intresserade utav. Det hade varit otroligt kul att kunna bidra till att hitta de här olika pusselbitarna som gör att vår förståelse för signalöverföringen blir mer komplett. För vi har väldigt rudimentär kunskap just nu. Vi tror liksom att det är så här. Det finns jättemånga olika hypoteser men det är ingen som vet vilken som faktiskt stämmer eller om det är en blandning av de här olika hypoteserna.
Så det skulle vara otroligt kul att kunna verkligen förstå det här.